Hur minns du din pappa? Jag minns att han lekte med mig. Han hade ett stort skåp som var fyllt med märkliga saker. Där stod hans skivsamling, det var rumba och samba, och ibland brukade han ta fram en skiva och lägga på och dansa för mig. Det fanns hans vässade kolpennor och blyertspennor, perfekt växtade. Det fanns små märkliga saker. Han visade mig en liten ärta, en röd ärta. Han visade att man kunde ta av locket och ur locket, och in i ärtan låg en liten snidad elefant, ungefär stor som en halv ärta. Han byggde modellteatrar och det var ju en del av hans jobb. Och det var ju som en liten teater. Hur mycket fick du vara med i hans arbete? Han pratade jämt med mig och min syster. Och jobbet var ständigt närvarande i vårt hem. Runt middagsbordet så hörde jag, under Uppsala-Ekeby-tiden hörde jag alla namn. Sterner, Ros, Lindstrand, Simmelsson, Thomson. Nu glömmer jag säkert några, men de var ständigt närvarande, så att han tog ju med jobbet hem. Och de som satt där runt det här middagsbordet, det var ju då jag och min syster, lilla syster Lotta, och vår mamma Gunilla. Och Gunilla var journalist och skrev om film. Hon hade haft ett eget filmprogram i radio. Hon intervjuade filmstjärnor och skrev kåserier. Och han var, som man sa på den tiden, en kvick person. Väldigt rolig när hon satte den sidan till. Om Sven-Erik sa hon, han är en modern människa. Så hon såg något speciellt i honom. När jag var 2 år så målade han den här tavlan som är från en sommar i Halland. Och där ser ju jag hans dragning mot surrealismen. Det finns ett surrealistiskt element i den tavlan, samtidigt som varenda en av de här blommorna är sånt som han har hittat där. Och man ser det där lilla huset där vi bodde längst bort till vänster. Han var extremt välklädd och han bar ett mycket väl ansatt skägg, och det skilde ut honom från alla andra. Så han tänkte mycket på mig och min syster, och han lät till exempel då lät Marie Simonsson göra en katt som jag tycker mycket om, men som jag aldrig tror gick i produktion faktiskt. Men på dem målade han då Betty på min i en medaljong, och på min syster Lottas, hennes namn. Jag hade tänkt att börja det här med att säga att han var en self-made man. Men det är egentligen, tycker jag, kanske ett uttryck som mer handlar om makt och pengar. Men man kan säga så här, att ju, han konstruerar sig själv. När Sven-Erik då först kom in på Tekniska skolan, det som sen blev Konstfaktura och sen Konsthögskolan, så när han var, då var han 18 år, då skrev han till sin mamma ett brev, ett formellt brev, och berättade att han skulle ta sig namnet Scavonius. Och frågade om hon också ville ha det. Men det ville hon inte. Hon ville heta Betty Svensson. Det tänker jag är en del av konstruktionen. Och jag tänker också att han fick... För det här är ju någonting som präglar då många av 1900-talets män. Att man, framförallt män. Att man kunde komma från nästan ingenting. Och ta sig upp i samhället och bli författare eller teaterchef eller formgivare. Och jag tänker, den här idén med Scavonius, det är bara något som jag fantiserar om. Kanske han hade fått från Sven Markelius, som hade gått på Tekniska skolan och Konsthögskolan 20 år före honom. Markelius var då han som ritade mycket av det socialdemokratiska Stockholm. Och Markelius hette Jonsson.
och tog sig namnet Markelius. Han var en ordningsmänniska, kan man säga. Han var ju, det kommer tillbaka här till, han var ju en pedant, kanske man kan säga. Och han kunde hålla på med en sak väldigt länge. Men eftersom han arbetade så mycket så fick han ju ändå väldigt mycket gjort. Han lekte med oss, men han lekte också med stilar. Ibland så väl så att det inte märktes att det var en lek i hans arbete. Men till mig lät han ju till exempel tillverka ett dockskåp. Och det innehöll då möbler som var gjorda i skala 1-10. Det finns inte idag. Det är väldigt speciellt. Och de var tillverkade av en kvinna för hand som hette Berit Bergström som bodde i Värmland. Och hon hade öppnat en affär på Sibyllegatan 9. Det låg alldeles bakom Dramaten, så jag tänker att han gick förbi där när han gick hem till oss som bodde på Riddargatan. Och ibland tog han med mig dit till den där affären. Jag tyckte att det var magiskt. För alltså, till och med ett barn kunde se det här välgjorda som fanns. När jag blev lite äldre så fick jag ofta höra att han var sträng. Och det tror jag hade att göra med att han själv var så arbetsam, så noggrann. Och därför ställde han motsvarande krav på andra. Och så kanske det var också att han, du nämnde vid något tillfälle pratade, att han var blyg. Det ser inte ett barn, men det är möjligt att det fanns något sånt. Många sa ju att han var reserverad. Det såg ju inte jag heller, men jag fick höra det. Men han kunde som sagt också leka i jobbet, och jag minns då, det fanns en restaurang vid Stureplan som hette Brända Tomten, som var en helt knäpp restaurang, och det var en labyrint av olika små rum som den här restaurangen bestod av. Han var ju, såg sig själv, han var en del av det här moderna 50-talet. Men här så gjorde han ju precis tvärtom. Ja, för det här begreppet vackrare vardagsvara kommer ju att prägla mycket svensk design under stora delar av 1900-talet. Och det var redan 1919 som Gregor Pålsson myntade begreppet. Men varför blev det så viktigt för Sven-Erik Skavonius också? Ja, jag skulle säga att han, ja, det blev ju en del av honom. Han var ju vd ett par omgångar, tror jag. Men det betydde också att han klev in i ett rum där han hörde hemma eller ville höra hemma. Det var ju så att Erik Wettergren, som ingick i Svenska Slöjdföreningen, hade redan 1914 skrivit en väldigt kritisk genomgång av svensk glas- och porslinsindustri. Och han sa att det här, så här kan vi inte ha det. Vi måste föra in konstnärerna i industrin. Det var inte så att Erik var, han var en av många, men och Erik Wettergren kom sen att bli hans svärfar. Och när det gäller vackra vardagsvara, vad är det? Ja, det undrar du också. Men jag tänker form följer funktion. Och det handlar om just att man ska formge alltså saker som man använder dagligen. Och det gäller ju allt, möbler och porslin och glas och allting. Ja, så att det var vägledande. Och jag föreställer mig att det pågick ungefär fram till 60-talet. Då någonting helt annat kommer ju. Då kommer slit och släng. Hur man nu ändå väljer att tolka det, så är det raka motsatsen. Och det måste ju bli så någon gång att en trend följs av en annan. Mm. Och det är det vi längtar lite tillbaka till, den här tiden när man inte hade slit och släng. Jo, men det kommer ju att omvärderas igen. Det är ju så intressant att det
att det var verkligen någonting som upplevdes som nödvändigt. Jag tyckte också det. Och jag menar då Ikeas möbler och det här som verkligen inte höll så länge då. Mm. Och Lena Larsson som myntade det här uttrycket och så. Så det var ju en brytning, en opposition skulle jag säga. Och idag så blir det problematiskt eftersom vi är intresserade av hållbarhet. Och det är ju egentligen, det ordet fanns ju inte. Men jag skulle säga att det delvis handlar om hållbarhet när det gäller vackra vardagsvara. Det skulle hålla och det skulle inte gå sönder. Och det skulle gå att använda. Det skulle finnas något tidlöst i designen också, i uttrycket. Det kanske de tyckte jag. Det har inte jag tänkt på, men det är mycket möjligt. Mm. Jo, för man också söker sig bakåt utan att vilja vara omodern. Mm. Som man förstår så fick ju Sven-Erik då en otroligt viktig roll att fylla i det här sammanhanget eftersom han också var inne i så många olika typer av produktioner jobbade så brett, inte bara som då formgivare för keramik och porslin utan även när det gäller olika typer av tryck, tapeter och tyger. Han jobbade ju också som scenograf. Men hur började allt egentligen? Det är ju den stora frågan. Ja, alltså det börjar med en ristart så tänkte jag när jag började tänka på det här. Det börjar med en ristart. Han hade hållit på med teater och så i skolan och i det judiska huset hade han också hjälpt till. Så han hade ju hållit på med det. Men alltså, han var inte mer än 23 år då han gjorde sin första scenografi på Dramaten. Och det var efter en Dickens-roman som heter Pickwick-klubben. Och den måste ha varit betydelsefull för att det ordet har jag hört så många gånger när jag var barn. Och till det gjorde han ju också affisch som också var lite kul. Det var jag har sett från den. Och det var också något helt nytt. Alltså affisch och teater, det fanns inte innan. Utan då hade man ju en liten box utanför teatern där man satte upp varje dag en rolllista och vilken pjäs som skulle ges. Men nu kom affischen och han gjorde ganska många för Dramaten. Och här är en till. Det är till Oväder, Strindbergs Oväder. Och den lär enligt Dag Kronlund som har hand om arkivet på Dramaten hänga i Dramatenchefens rum. Den är väldigt eftertraktad på Dramaten. Du sa tidigare att han konstruerade sig själv. Ja, det kanske är lite hårdraget, men jag tycker det på ett sätt. Han växte upp med sin mamma Betty och hennes syster Maria. Hans moster Maria var frälsningssoldat och Betty jobbade på det häxerska judehuset hette det faktiskt. Det kallades det, det hette inte det. På Klippgatan 19, där jobbade Betty. Men det var bara Maria och Betty som uppfostrade Sven-Erik. För det var så här att Betty hade då träffat en man. Och blivit då gravid. Men den mannen hade redan en familj bakom sig. Han var visserligen skild, men han hade en familj bakom sig. Och då berättades det att Maria sa, den där Per, det är inget bra för dig. Om du väljer bort honom så kommer jag hjälpa dig att uppfostra och se till Sven-Erik under hans uppväxt. Och så blev det. Så två starka kvinnor? Ja, det kan man säga. I det judiska huset, det så kallade judehuset, där man tog emot flyktingar som hade flytt från Ryssland och några av de våldsammaste pogromerna någonsin som hade utbrutit i början av 1900-talet. Och Betty jobbade då
i judehuset. Dels hade hon hand om arbetsstugan där även judiska barn som inte bodde i huset var välkomna. Och så var hon husets kokerska. Och det var inga måltider vilka som helst. En riktig skånsk matmamma stod i köket och försåg oss med den ena läckerheten efter den andra. Och allt var kosher. Betty och Maria kom från Lund. Sven-Erik hade ju skånska spår kvar. Min syster Lotta brukade säga, pappa säg korv. Korv? Sven-Erik, han arbetade på Uppsala Ekeby under 3 omgångar. Den första delen då, 35-39, då var han jobbade mycket tillsammans med Anna-Lisa Thomson och var med och profilerade företaget under en viktig period. Och sen kom han tillbaka 53-58 och även 62-66 och var konstnärlig ledare. Så han har en stor betydelse för Uppsala Ekeby får man säga. Men vad minns du från den här tiden? Nej, men jag minns när han blev konstnärlig ledare 1953. Då innefattade ju det Uppsala Ekeby också Gävle porslinsfabrik och Karlskrona porslinsfabrik. Och han reste ju mycket mellan dem där. Under en period så bodde han till och med i Uppsala, vid Uppsala Ekeby. Under veckorna, och det tyckte vi var väldigt tråkigt att han inte var hemma. När han kom 53 så hade han ett särskilt uppdrag och det var att rensa upp lite, styra upp. Och jag pratade med Hedvig Hedqvist som är en av våra främsta designskribenter som hade ett minne från ett möte med Sven-Erik på 60-talet då de pratade om att han hade fått ett stöd i styrelsen. Hennes morfar, justitieråd var han och satt i styrelsen. Och han hade tillsammans med andra representanter för den släkten kommit fram till att man måste ha en konstnär i ledningen. Och den konstnären skulle heta Sven-Erik Skavonius. Men klart är nog att Sven-Erik inte var lika stöttad som gänget vid Gustavsberg. Det sa Hedvig. Vad kan man säga om hans formprogram? Vad var det han rensade bort och vad var det han ville lyfta fram? Nej, men ja, det där är ju inte ett känsligt område. Väldigt känsligt. Och det, här är ju, det är ju det här med smak som då fanns. Alltså god smak. Det, någon skriver att han såg som en apostel för god smak. Idag kan man inte säga så. Och jag tror att det kan ju till och med vara så att det som idag är eftersökt på 50-talsjakten och Tradera är sånt som man ville ha bort då. Men jag kan känna att han var alltså prydnadsföremål, tror man kan kalla dem. Det var ju inte hans grej. Jag tror om man ska hårdra det så skulle det vackra föremål, det var en vas som man kunde sätta en blommor eller en kvist i. Man kanske inte gjorde det, men man kunde det. Eller det var ett stort fat som man kunde lägga frukt på, men som också kunde täcka en yta på ett bord. Men prydnadsföremål, det tror jag att han var ganska främmande för. Man brukar ju beskriva att han hade ganska stramt formspråk och jobbade mycket med organiska former, men också med geometriska former, olika mönster och reliefer. Och ja, och där ser man ju då på det första han gör på Uppsala, Karlskrona. Alltså ibland vet inte jag, och jag tittar i botten och då står det faktiskt inte. Men det är ju de här stora krukor i fajans då, en slags blek eller en vit matt fajans. Och jag har ju en kruka här som står som är ja, som en något veckat organiskt som jag tycker väldigt mycket om. Och sen fanns det sådana som var mer geometriska också. Ja.
Och sen senare gjorde han ju saker lite för Uppsala. Det är en bas som heter Radar. Och det finns Pinus och det finns några kraftiga fat. Så att han gick ju in lite i Uppsala Ekeby, det som var deras styrka. Men som jag tror också, jag tror han tyckte att andra gjorde det bättre. Så enkelt kan det också vara. Men det som var hans stora intresse, det blir nog mycket det som tillverkas i Karlskrona. Och hans stora grej, tror jag, det som vi som liksom förekom väldigt mycket, det var ju den här Ducat-serien som är ett vetenskapligt projekt, kan man säga. Man hade ju kopplat in Hemmens forskningsinstitut och man hade kopplat in den som var absolut främst på restauranger. Operakällan Store Wretman, de blev sen vänner under en period. Så, och de började verkligen på noll för att hitta någonting som då, som jag kallar för ungseldfast, men som heter flameldfast, tror jag. Och det var ju då en servis på 26 delar blev det till slut. Och att läsa då vad Uppsala Ekeby skriver om den här processen och när de presenterar här Ducat, det är på ett underligt sätt fascinerande, för de hade provat precis allting. Och det här tror jag är liksom vackrare vardagsvara i parti och minut. Det var då en speciell glasyr som stod emot. Och botten var då behandlad på särskilt sätt. För botten är ju då matt, där finns ingen glasyr. Men den är behandlad då så att inte den ska kunna suga uppifrån utan bara ta emot värme. Och jag kommer ihåg den skräckblandade förtjusning för vi måste ju också testa det. När man då skulle ställa en porslinskarott på en varm spis. En porslinskarott som man kunde ta in. För det var ju grundidén det här att man skulle kunna ta sakerna som man har haft i köket och ställa direkt på matbordet eller gå in i matsalen om man nu hade det. Men man skulle alltså kunna använda allt det här från spis direkt på bordet och det skulle vara tilltalande och vackert då. Och rationellt och nytt och konst. Så det här var en stor del av vår vardag. Och det blev ju också en del av koncernens stora sak på H55, som ju är en av slöjdsföreningens stora praktiska manifestationer som jag känner till. Bomässa. En bomässa, det var möbler, det var allt. Alltså svensk formgivning, allt. Och den var ju då riktad internationellt. Det var faktiskt en Eriks grej att han trivdes bäst bland de som gjorde jobbet. Mm. Det gällde då glasblåsare och glasgjutare. Och det gällde då drejare och alla som stod på fabriksgolvet. För att inte tala om då snickare och dekormålare på Dramaten. Sen när det gäller Karlskrona så var det ju så att det han tyckte om, det hade vi hemma. Ducat och servisen Stella. Men det var också så att mycket av det som de där sakerna han tyckte om, de blev också utsatta för saker. På Karlskrona ville man att det skulle vara guldkant och det skulle vara blommor på. Och det var dekaler som trycktes på. Ibland målades det, men oftast trycktes det på. Men det slutade ju ganska dramatiskt hela. Ja, jag har minnen av hur bekymren hopade sig. Och det var ju så att det var väl en, alltså det förstod ju inte jag då, men det var ju en stor strukturomvandling
på 60-talet började väl det. Och det drabbade ju både Uppsala Ekeby-koncern och Kosta glasbruk. För att det var dyrare, det var billigare att köpa import. Och kanske var han inte heller lika intresserad av den här eftersträvade formen. Men jag tror att han tog det ganska hårt faktiskt. Och det var inte bara han. Jag tänker 1930, då var han färdigutbildad, Sven-Erik, och han gjorde en resa, fick också stipendium av Svenska slöjdföreningen att resa runt i Europa och studera olika konstyttringar. Och en sak som han hann att se som är lite speciellt var ju Bertolt Brechts Tolvskillingsoperan i Berlin. Precis. Och han började med teatern, har du berättat, men han slutade också med den. Varför blev det så viktigt med just teatern? Nej, men jag tror det var, ja, alltså jag, det börjar där när han är barn alltså och leker. Och mycket av, jag har tänkt på det, att alltså hela hans kreativitet har du frågat vid något tillfälle. Ja, alltså en del i mysterium i alla människor tror jag. Men en del var ju hans mamma som måste ju varit otrolig på hela det här pysslandet som visar i min familj. Att hon ledde det här fritidset på Klippgatan. Och de jobbade också med teater i det här judiska huset. De satte upp små stycken och då fick ju Sven-Erik hjälpa till där och göra kostym och scenografi och så. Och den här resan som du säger till Berlin då, den är ju för teatermänniskor är det liksom helt häftigt, därför att Tolvskillingsoperan är ju det som, det är ju steget in i den nya världen, och Brecht har ju blivit ifrågasatt sen, men jag menar hans betydelse går inte att underskatta. Och han tog sig dit och berättade det lite sådär stolt för mig sen, för det fattade han ju att jag skulle uppskatta. Som teater? Ja, jag blev ju själv intresserad av teater, och det är inte så konstigt, för att jag fick följa med hela allt han gjorde egentligen på Dramaten när jag hade den åldern, även tidigare. Så fick ju vi följa med. Men teater, jo, alltså han betraktade ju som nyskapare även där, och då så dittills så kan man väl säga lite förenklat att då hade man ju målat på sätt stycken illusoriskt. Det skulle se ut som ett hem eller en klubb eller landskap, och det var platt. Och på den här tiden, då början av 30-talet, då blir det ju plastiskt tredimensionellt, så att mycket handlar om strukturer på scenen, och han gjorde ju ibland medvetet naivistiskt, ibland med förskjutna perspektiv, alltså verkligen inte skapa någonting, men absolut inte illusion av just verklighet. Och med det här tredimensionella då blev ju den här teatermodellen som han byggde då till alla uppsättningar. Det blev ju då ett viktigt arbetsinstrument helt enkelt. Han gjorde 250 minst i framförallt Dramaten, och en del på Operan och en del även utomlands. Men en som då tillhör teaterhistorien, det är då Strindbergs Ett drömspel. Och där gjorde han då Den fasta dekoren som är målad. Och Sven-Eriks är ju då en slags, ja, surrealism eller dröm och naturalism. För den där riddarsporren, eller den är ju målad precis. En viktig uppsättning som jag gjorde 1965, det var tillsammans med Alf Sjöberg, som ju enligt min uppfattning är den största teaterregissören. Så tycker jag. Och det är då Yvonne, prinsessa av Bourgogne som det heter, och den är av Witold Gomborowicz.
Yvonne är då den fula flickan. Det är verkligen så hon är framskriven. Som prinsen låtsas bli förälskad i. Och hela det här sätter hovet i gungning. Så det handlar ju om, ja, om exkludering och inkludering skulle jag tro vi skulle sagt idag. Och den här bilden då från scenografin, den är bedräglig tycker jag. Den är ju insmickrande, nästan som ett vykort fast svartvitt. Men här tycker jag att jag ser Sven-Eriks ironiska blick, om man så kan säga. För ingenting är vad det synes vara. Det blev en väldigt succé och det är Bengt Jansson som då var legendarisk. Han var ju ständigt kritisk mot Dramaten. Men den här uppsättningen med Sjöberg och Skavonius, den tyckte han var någonting, en teaterhändelse. Någonting som pekar framåt istället för som Dramaten ofta gör, markera ett nu eller bakåt. Och det som Sven-Erik tyckte mest om av allt den här, det är då ett kraftigt sluttande golv. Det ser man inte riktigt på bilden, men det var han ju otroligt nöjd med. För att det hade aldrig gjorts. Alltså det finns ju på Drottningholmsteatern en svag antydan. Men det här golvet sluttar starkt. Och det blir ju då en signal om vad som händer i pjäsen kan man säga. Han var bara 24 år när han knöts till Kosta glasbruk för att förnya konstglaset år 1933. Ja, ja. Och det är samma år som han anställs på Dramaten. Så att, ja, det är svårt att förstå, tycker jag. Och han, ja, han var inte äldre, kanske 25, och han skulle då förnya detta konstglas. Och det var ju ingen liten sak. Därför att det var ju Orrefors som dominerade på den tiden och de hade två giganter, Edvard Hald och Simon Gate. Och där kom han. Här i min bok har jag några saker som Sven-Erik har gjort både på Kosta glasbruk och inom Uppsala Ekeby-koncernen. Och det är Amalfi och Bari från Karlskrona. Och så är det två tunga vaser från de första åren faktiskt på Kosta. En i överfångsglas och en som är slipad och blästrad. Och det var ju så här, tillsammans med hantverkarna där så utvecklade han nya metoder för blästring och slipning. Och så arbetade han också med överfångsglas som är en av jugendsperiodens stora glansnummer. Som han tog vidare och utvecklade. Ofta är det med ett färgat glas. Här jobbade han ofta i vitt. Och de där är fyra vaser som jag tycker mycket om kan man säga. Han undervisade alltså i 20 år på Konstfack också i glasformgivning. Och han tog med sina elever ner till Kosta. Och de fick alltså göra projekt, rita utifrån det här mötet med de här glasblåsarna och de som arbetar med glaset där. Så att han förde ju liksom in industrin eller verkstadsgolvet i deras undervisning också. Men det som jag tycker om att tänka på, det är ju då tapeter. Han gjorde flera stycken, men särskilt en då, och det är Ormbunke. Och den gör han också på 30-talet och den togs ju upp igen och kallas då för världens äldsta fondtapet när det blev modernt. Men jag minns den ju inte som fondtapet utan min mormor hade ett lusthus på sin gård i Dalarna och det är då helt tapetserat med ormbunke. Även taket faktiskt. Så där satt vi då och drack kaffe i det där ormbunkspalatset. Så han gjorde tyg också och jag minns särskilt då han jobbade för NKs textilskammare, Astrid Sampe, och då gjorde han bland annat ett tyg som heter July som är ju väldigt romantiskt och går kanske lite mot
tiden, jag vet inte. Han skrev också och formulerade sig kring idéerna kring vackrare vardagsvara. 1951 så kom boken Contemporary Swedish Design ut som han skrev tillsammans med Arthur Hald. Ja, Nytt och konst hette den på svenska. Och som sagt, han skrev den med Arthur Hald som ju deras vägar möttes ofta, tror jag. Och Arthur Hald var ju också konstnärlig ledare på Gustavsberg. Den är väldigt rolig att bläddra i om man är intresserad av den här tiden. För det lyfter fram då nytt och konst, alltså vackrare saker som man kunde använda. Och som alltid, tycker jag, så är ju, lyfter han fram andra och inte sig själv. Det där återkommer, tror jag, att han verkligen var intresserad av vad andra gjorde. Och det skulle jag säga då är en förlängning eller en del av det här Svenska slöjdföreningsdelen som var en del av hans liv. När man läser i den engelska utgåvan så beskrivs det ju att svenskan är en ganska homogen grupp. Ja, och det var att, de ju då. Och att man har ungefär samma utbildningsnivå och alltså att, ja, folkskolan är si och så många år. Ja. Och så att det är ett samhälle som inte riktigt finns kvar, såklart, men som också kanske stack ut i internationella jämförelser. Det. Ja, men det här är ju, det är också, det är därför det blir ju den här boken nästan nostalgisk, kan man säga. Därför att det är ju ett relativt homogent samhälle. Man har en stor tilltro till socialdemokratin. Alltså det tycker jag man ofta återkommer, det här att de lever inne i socialdemokratin. De förstår, de kan inte ana att det kan ändra sig, tror jag. Eller alltså det är inte en tanke man har. Och det finns andra världskriget är avslutat. Det har, tror jag, också har sin betydelse. Det finns mycket utvecklingsoptimism och tilltro till den svenska modellen och mycket av den här idén som, hur ska jag säga, folk utanför Sverige som vill hit. Det här är lite som deras Sverige ser ut. Alltså den här tilltro till en solid demokrati med någorlunda rättvisa. Alltså, de tyckte nog det i alla fall. Och jag menar, hela idén på vackra vardagsvardag, det som han nämner här och som han skriver om, det här triangeldramat mellan producenten, försäljaren och kunden och konstnären. Det är då ett triangeldrama. Och i det dramat så innefattar han ju att även konsumenten har ett ansvar. Konsumenten ska förstå vad som är vackert. För han använder ord som vackert. Och det är en del av den här märkliga formuleringen. Så tror jag att det är. Och du själv som växte upp på 60-talet var också med och revolterade lite mot den världsbilden. Vi var aldrig ovänner så. För han var jätteintresserad av det med. Alltså, han var verkligen intresserad av. Han köpte till och med, jag vet inte om han köpte Beatles-skivor, men han var jätteintresserad. Så det var inte då att han såg bort ifrån det. Men jag såg bort ifrån det. Jag tror inte att jag hade en enda pryl, ja, som han hade gjort hemma när jag ordnade mitt första hem. Men det är också revolt. Men jag tror aldrig vi var ovänner kring det. Om man nu ser på hela den här bredden som Sven-Erik Skavronius fick personifiera. Så att han var både konstnärlig ledare på flera ställen. Både på Dramaten när det gäller kostym och scenografi. Men också då på Uppsala Ekeby och att han ansvarade för många produktioner och han var lärare, som vi har nämnt. Han skrev och jobbade i otroligt många olika material. Vet du, fanns det någonting som låg honom extra varmt om hjärtat? Men det har lite med tiden att göra, men det som ju följer honom åt, det är ju teatern då.
Men det, och jag tror att han, och det är verkligen som jag sa tidigare, alltså att det blir en rivstart, och det är ju, jag tror att han själv var förundrad över det. Ja, teatern blir ju liksom där han har gjort, hållit på längst period. Jag tror han älskade det där med glas, men det tog ju fort, slut ganska fort faktiskt. Och Ekeby är både roligt och sorgligt, tror jag. Man kan inte känna igen en Skavonius sådär. Det här bär hans särdrag. Det kan man inte i allt det här. Och att han aldrig riktigt satsar på enda sak, tror jag gör då att, ja, att, han inte, att han är relativt okänd generellt. Fanns det någon rastlöshet i? Ja, jag tror att det är en rastlöshet. Och jag tänker också, du frågade mig en gång om det här med klassperspektivet, klassresan. Och det är att, jag tror att det kan vara en del av det. Då finns det en rastlöshet och en behov av att ständigt bevisa att man duger. Att sätta sitt avtryck. Och det leder till en rastlöshet. Och också då att man aldrig tycker att man kanske har gjort nog eller riktigt bra. Så kan jag tänka kring den här enorma verksamheten och vidden av den. Jag kan känna att jag har fått så otroligt mycket. Ibland tänker jag, ja, men jag kan ju massa om konst till exempel. Och jag har fått vara med det här som jag inte ville vara med ett tag. Absolut. Och det är allt kommer från Sven-Erik. Och jag kan ju höra hans liksom, höra hans små meningar eka i huvudet, ja. Det, och det är jag jättetacksam för.